Jocke har ju sagt väldigt mycket om sin barndom och vad han har gått igenom och allting. Och jag kan inte ta ifrån han hans historia och det har sagt till honom själv. Men det som han har gått ut med offentligt i både en bok som han har släppt och på Nyhetsmorgon och alla andra mediekällor. Där står inte jag bakom. Jag håller inte med om det. Jag har haft en väldigt bra och trygg uppväxt tycker jag. Jag sa dumma saker till han, alltså dumma saker till mig. Och nu har vi väldigt svårt att hitta tillbaka till varandra. Hur känns det? Hur var hatet under perioden då du missbrukade och Rask? För Rask gjorde videos till dig också. Ja, just det. Hur var den perioden för dig? Hur ser du på det hatet som Krille har fått för sina skulder och sånt där? Och hans fasad och fokus att ha? Säga Svärpodden med mig, Ali Gorgi. Tjo mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Säga Svärpodden. Idag som ni ser är vi inte i våran egna studio, vi är i Anjos studio eftersom att vi i Norrköping har spelat in ett avsnitt med honom. Och nu spelar vi in ett avsnitt till oss på Säga Svärpodden med en väldigt spännande gäst som jag fick ganska oväntat faktiskt, men ska bli oerhört intressant att lyssna på. Och med mig har jag min kollega Pablo såklart, han sitter idag inte bakom kameran och justerar och styr tekniken. Det är Anjo faktiskt som gör det, så vi är väldigt tacksamma till Anjo. Och han tvingade mig att sitta så här still för att det var någonting med kameran. Så om jag sitter konstigt så vet ni att det är Anjo som har tvingat mig. Hur som helst, för att inte dra ut på introt för länge så måste jag bara påminna som vanligt. Vi var på topp 200 i Spotify-listan och vi vill vara där varenda gång. Nu låter det som så här, de kommer säga, kolla på den här islamistiska ledaren som sitter i rådet. In och sprid varenda avsnitt som ni ser på Spotify i era sociala medier och lyssna på YouTube, kommentera, tyck till och så vidare. Så kom ihåg att göra det oavsett vad, jag älskar er alla som lyssnar. Också måste lägga till en grej. Vi håller på att spela in en vlogg också om hela vår upplevelse här i Norrköping som kommer komma till våra medlemmar på Patreon och YouTube-medlemmarna. Så ni som är medlemmar, håll utkik för det. Och ni som inte är, det är sånt här dunder bonus-content som vi gör på sidan om. Så se till att sign upp så får ni allt det juicy. Exakt. Väldigt bra att du lade till det. Men jag tycker vi välkomnar dagens gäst, Jacke Berg. Tja. Tjena. Jakob, är det? Jakob heter jag. Välkommen. Jag kallas för Jacke. Ja, jag fattar. Välkommen. Tjena. Kul att vara här. Ja, men det var väldigt oväntat att vi fick hit dig. Ja, det var lite oväntat att någon skrev. Jag har ju varit inaktiv så länge. Precis. Så det var kul att få komma hit. Ja, för du har ju gjort content förut. Ja, väldigt mycket. Just det. Och du, för alla som inte vet kanske, jag vet inte hur insatta våra lyssnare är i Joakim Lundell och er familj. För du är bror med honom. Ja, precis. Jag är bror med Jocke. Precis. Och ni har vuxit upp ihop, I guess, och allt det här. Ja, till en viss del okay. har vi gjort. Precis. Så jag är väldigt nyfiken egentligen på din resa, för du också skapar content på YouTube tillsammans med Krippa som du också är syskon med. Ja, exakt. Och sen så har du ju, det kom faktiskt ut en video om er rätt så nyligen på YouTube. Ja, har du sett den? Ja, den där som Liam la upp, ja. Exakt. Ja, har du sett den videon? Ja, jag har sett den. Så vi kommer såklart prata om den. Jag vill veta hur accurate den där är, alltså. Ja men det kommer vi in på. Jättebra. Men berätta gärna om dig själv. Hur gammal är du? Vart du är uppvuxen? Vad du gör idag? Mm. Och om du är singel eller inte? Ja, nej, men mitt namn är Jacke. Heter Jakob. Jag är 31, fyller snart 22. Om drygt en månad så sa jag 22. Ja, 31 och fyller 22. 32, om jag hade varit 22 hade det varit bra. Ja. Men jag börjar bli gammal. Ja. 32 år, bor i Motala, en liten stad. Jobbar som pulverlackerare på industri. Jag är en vanlig svensson kan man säga. Hållit på med content för. Nu är jag en avdankad, irrelevant snubbe. Det gick fort. Ja, nästan. Nej, men det finns inte så mycket att berätta sådär. Jag inte, men, ja. Och du är väldigt muskulös. Jag tänker att vissa brudar kanske undrar sig, han där med de här musklerna. Har man en chans eller har man inte en chans? Ja, det är klart. Alltså, när man, bro, din tjej sitter här. Hans flickvän sitter lite här. Han bara, det är klart. Ja, men det är klart, om du har en alltså, bra byggd kropp, då får du mer blickar på dig. Det 100%. Det får man. Så har de en chans då, de som ger dig blickar? Nej, jag vill faktiskt inte ha någon annan. Helt rätt, det var det. Jag, när jag ställde frågan, du bara, det är klart. Jag trodde du menade, det är klart de har en chans. Det var det jag tänkte, jag fick panik. Så jag tänkte, ni kanske har en sån här tomten i far till alla barnen är plögg, där man bara delar. Ja, nej, allt. Vi har ju inte det. Jag har funderat på om vi ska skaffa en familj. Nej, men sluta, nu kanske. Jag har pallat att ni ska sluta i min podd här live. Okej, ja, men vanligt svenssonliv, intressant. För vi kommer också prata så i den mån vi hinner om politik och sånt där. För Sverige idag 2023, det kanske inte var på samma sätt som det var när du är 90-talist, ja, det är också. Det kanske inte ser ut som det gjorde förut tidigare. Så vi kommer prata en del om det. Mm. Men
Om vi börjar med den här videon som Liam M släppte, så berättar han ju att ni hade en jättepopulär YouTube-kanal som, och den var väldigt kontroversiell, och vi pratade lite om det off camera. Vill du berätta om YouTube-resan, hur den började? Varför började ni med YouTube? Absolut. Men som sagt, jag är ju bror med Jocke Lundell, och det här är 2016. Det var när de precis hade gått över från prankperioden, när de var som störst, när de började vlogga på familjen Lundell-kanalen. Och vi hade inte haft jättebra kontakt på kanske 2-3 år, för han hade ju flyttat till Norrköping, han har varit med Kungarna till Sand, du vet, massa så olika grejer. Men sågs ni på så här julafton och sånt då, eller? Inte just då. Då var det väldigt, då var det ganska dåligt under den perioden. Hördes ni inte, ringde inte varann? Nej, det var dåligt några år innan där. Men det är klart, när jag var yngre och så där hängde vi mycket. Men vi kan komma in på det. Men då en dag så skulle Jocke, han skulle vara på någon gala. Och Krille, min bror, han har alltid varit så här jättebra och intresserad av kläder. Han vet vad, hur man ska klä sig. Så Jocke bad oss komma in och gå man på stan så här. Och du vet, jag hade ju ingen aning om hur stor han var på YouTube. Nej. Och det var så sjukt, för det kom fram folk hela tiden. Vi tänkte, vad är det här? Har han blivit Hollywood-skådis? Det var så sjukt alltså. Vi kunde inte gå någonstans. Nej, men så vi hjälpte Jocke, eller Krille hjälpte Jocke, och köpa lite kläder till den där galan. Och sen åkte vi hem till Jocke. Bara, du vet, softa som bröde, snacka skit, åt lite. Och så frågade Jocke där, vill inte du och Krille vara med på en YouTube-video? Vi bara, absolut, så här, för vi har alltid varit, ja, men vi har haft humor. Ja. Inget filter, vi kan snacka, du vet, så här, bara vara roliga. Ja. Så vi körde ju liksom en video. Jag var skitstel i den videon. Okay. Men jag fattade ju heller inte så här hur många tittare har han eller någonting. Nej. Men den där videon, vet du, den nådde ut till 1 miljon ganska kort. Wow. Och, shit. Massiva siffror för Sverige alltså. Ja, just riktigt då, stora. Då var YouTube som störst i Sverige. Hur kunde du ha missat hur stor din bror var på YouTube? Nej, men vad var du? Jo, alltså jag kollade ju då och då, men jag hade inget intresse för sociala medier. Jag levde ju bara under min sten. Jag jobbade, tränade, kollade på någon video ibland, men du vet, men då kollar man ju inte på det här visningar eller tummar upp. Nej. När man börjar själv med YouTube, då stirrar du titt på, vet du, siffror. Det gör du inte annars. Nej. Så det var så det började. Och då tyckte ju folk i själva den videon då att jag och Krille var så roliga. Okej, okay. Men du var ju stel så här, i samma video. Ja, men jag var stel, men de tyckte ändå att vi gav roliga kommentarer. Det är roligt. Ja, men det var lite så avslappnad ändå. Så de ville att vi skulle starta en egen kanal. Okay. Och det gjorde vi ju ganska kort därefter. Men vi var med på lite pranks och lite andra så här challenge-videos innan. Och då fick man ju lite mer kameravana. Just det. Men då startade vi en kanal och vi döpte den till Bröderna Berg. Och jag vet inte om vi har rekordet fortfarande, men vi var nog den mest snabbväxande kanalen i hela Sverige. Vi nådde alltså 70 000 subs på under en månad. Oh, wow! Nu är jag besviken på mina. Och sen är det ju så här, det hade ju aldrig hänt om vi inte hade varit bröder med Jocke, självklart. Nej. Så är det. Så vi fick en rejäl boost av Jocke. Och det gick bra. Men bara typ 1-2 månader efter vi startade vår YouTube-karriär. Vi började ju lite med gymvideos, lite challenges och så där. Då var vi ju inte så här, då hade vi filter. Då var vi så här, vi vill vinna följare liksom. Och vi gjorde det mer så här, för Jocke stod, vi vill inte skämma ut han. Men det första som händer när vi postar vår första video på YouTube, då skämtar Krille, vi går till bilen så här. Och Krille skämtar, han öppnar bagageluckan och bara, här kan man lägga in brudar som inte vill följa med efter krogen. Oh my god! Okay. Och jag står bakom och jag skrattar ju som en idiot. Och du vet, det där kom upp på svenska YouTubers direkt så här, att vi skämtar om kvinnor som ska hänga med i bagaget så här, som att vi vore potentiella våldtäktsmän typ. Men kommer man från en liten stad, då förstår man vårat skämt. Men de från en stor stad förstår ju inte det. Nej. Så det har varit ett jävla liv. Så där börjar vi egentligen med första videon. Okay. Lite drama. Men så gick det bra. Men hur tog ni emot det där då? När ni fick väl en hatstorm, I guess? Ja, det blev det. Hur kändes det? Alltså, det var lite så här, det var ju kul. Alltså, man fick uppmärksamhet. Du var inte rädd så här, låste in dig hemma och var orolig över sånt? Nej, inte den perioden i alla fall. Nej, men det var ju kul. Man fick ju mycket kommentarer, följare, folk som skrev. Plötsligt, vet, så känner man så här, bara, shit, man är någon. Det har ju sina fördelar med att bli känd på ett sätt. Och sen har du ju självklart sina negativa delar också. Men sen fortsatte vi bara som vanligt med lite gymvideos och grejer. Vi växte, hade skitbra visningar, kommer jag ihåg. Men på den tiden tjänade vi inga pengar. Nej. Typ inga pengar överhuvudtaget. Men sen började Jocke och Krille bråka. Mitt i allting. Och den bilden jag har av allting är att vi skulle åka iväg på en spökjakt.
Och Krille hade precis blivit ihop med sitt ex Julia då. Och de hade bokat in på något hotell i Göteborg dagen innan vi skulle på spökjakt. Och på den tiden var Jocke väldigt mycket så här, det Jocke säger, det ska följas. Tid, allting. Man kunde inte säga emot han på den tiden. Typ. Vem är det som är äldst? Vem är äldst? Jocke är äldst. Okay, okay. Han är 6 år äldre än mig. Så okay. Jag är yngst av syskonskaran. Okay, så du har storebror, säger en sak, då är det det som gäller. Liksom. Ja. Det var lite så. Okay. Ja, men jag förstår ju han. Men han hade ju liksom, alltså han hade en stor kanal, det var hans bolag, det var hans jobb liksom. Mm. Precis. Så jag förstår ju det med. Men då helt plötsligt säger Krilla att han kan inte komma hem i tid. Och då vart Jocke irriterad. Och jag vet inte, det är klart det är mycket saker sen förr också. Som kanske brann lite Jocke från barndomen och allting. Där kom liksom tytan då började de storbråka. Och jag var mitt emellan båda. Och då sa Jocke så här, han måste komma hem annars pajar han allting. Så här, vi har gett han världens chanser, gett dig chanser och grejer. Och då kände jag så här, varför blir jag inkopplad där? Alltså jag kommer ju hänga med imorgon. Och på den här tiden, alltså jag hade inte haft kontakt med Jocke på väldigt många år på det här sättet som jag hade med Krille. Jag och Jocke har ju bara samma mamma. Men jag har alltid sett han som vilken bror som helst. Men jag och Krille har ju alltid varit så här. Vi har bott tillsammans hela vårt liv. Vi har alltid varit som bästa vänner. Och då blev det så här, vems sida ska man stå på? Det har varit jättesvårt. Blev det. Men det där eskalerade ju. Och Krille och Jocke började bråka. Jocke och Jonna släppte en video på sin kanal där de pratade om att Krille satt och spelade CS istället för att hälsa på Jocke på sjukhuset. Det där har inte jag något minne av dock att det har hänt. Men det gjorde så att hela Sverige exploderade mot mig och Krille. Att vi var världens sämsta bröder. Som aldrig har funnits där för Jocke och grejer. Men det är heller inte sant. För de såg ju bara den delen av oss. Det är klart att jag kan förstå en följare till Jocke och Jonna. När vi bara bröder kommer in i bilden. De har ingen aning om hur vi har varit innan eller någonting. Och sen får de se bara den här delen av oss. Det är klart, de tror att vi är två idioter som bara kommer och försöker utnyttja Jocke. Men så var det absolut inte. Så det där började ju det bråket. Och då gick ju vår kanal ner så här. Vi har också rekord i att tappa subs. Det var sjukt. Ja. Vi tappade 30 000 subs på ett dygn. Åh, herregud. Men vad tycker du om att så här, att dela såna här grejer offentligt, så här, hur såg ni på det? Hur var er relation? Var det att om vi har problem vi håller det internt, eller var det så här att allting skulle vara offentligt? Liksom? Jag har ju alltid haft ett motto då att allt som är riktigt privat, det håller man för sig själv. Men på den här tiden, jag har ju ingen direkt kontakt med Jocke idag, men jag ser ju, jag följer ju det han gör. Och idag har ju Jocke blivit en mycket bättre människa än vad han var på den tiden. Så hade det här hänt idag, så hade inte det här hänt. Nej. För nu har Jocke, han vill ju inte dela med sig av privata saker på det sättet. Vill han inte. Nej. Okay. Men du nämnde att Jocke hade sagt att han var i sjukhuset och Krippa spelade CS. Och du bara, jag har inget minne av det här. Det här är ju under vår uppväxt. Där ju. Både jag och Krilla har ju varit grovt dataspelsmissbrukare. Alltså, okay. När vi bodde hemma hela mitt högstadie. Jag gick ju inte till skolan typ en enda dag på högstadiet. Jag var borta. Vad fan säger din mamma och pappa om det? Ja, de hade inte så mycket att säga till om till slut. Okay. Det blev så mycket. Vet du. De två bröder, Krilla är 2 år äldre än mig, så han gick i 9:an, jag gick i 7:an. Men på den här tiden, då har man ju skolplikt. Jag var borta 70% i 7:an, 58%, 90% i 9:an. Oh, ja, och till slut, du vet, de tappade ju fotfästet. Tänkte jag, det är skitsamma, för vad vi än gör så går det ju inte att få dem till skolan. Men de har alltid varit föräldrar som alltid har brytt sig. De vill vårt bästa. Det har varit extremt mycket kärlek i hemmet. Och så det har inte varit att man har varit hemma för att man har mått dåligt hemma. Utan vi ville spela CS. Vi ville bli bäst på CS. Så ni såg en karriär i det här? Ja, exakt. Exakt. Och vi var väldigt bra på CS också. Ja. Och jag spelar fortfarande CS idag. 32 år gammal. Ja, nej, men det är kul. Alltså just under allt det här, då bodde Jocke, han bodde i Ödeshög på ett familjehem. Okay. Inte just då kanske när jag gick i 7-8, men när jag var yngre, kanske gick i låg-mellanstadiet, då bodde Jocke i Ödeshög. Och där vet jag, där hade han säkert inte det skitlätt hos den fosterfamiljen han bodde hos. Och jag, min syster och Krille då, vi har alltid bott hemma och Jocke vart ju fosterplacerad när jag var väldigt, väldigt ung. Jag tror jag var 2 år, 3 kanske. Oj, så att den, alltså,
sagt väldigt mycket om sin barndom. Mm. Vad han har gått igenom och allting. Och jag kan inte ta ifrån hans historia. Nej. Han har full rätt i sin historia. Och det har sagt till en själv. Men det som han har gått ut med offentligt i både en bok som han har släppt och på Nyhetsmorgon och alla andra mediekällor, där står inte jag bakom. Nej. Jag håller inte med om det. Och jag har haft en väldigt bra och trygg uppväxt, tycker jag. Men ni har inte vuxit upp i samma hushåll? Nej, inte på det sättet. Mm. Så då kanske han har upplevt annat liksom, som du ja, inte... Ja, exakt. Det kan ha gjort när han bodde på foster på det där placerade hemmet. Varför hamnade han där ens? För det måste ju varit problem i hushållet för att man ska bli placerad i ett, hos en fosterfamilj. Ja, så är det ju. Och i mina ögon är det så här, om han nu, som han förklarar till exempel min mamma, för då var ju bara han och min mamma. Mm. Sen kom ju min pappa in i bilden. Men om det hade varit så som han förklarar i sin bok och överallt, då känns det ju konstigt att inte jag har varit fosterplacerad. Mm. Förstår du hur jag menar? Ja, och jag har ju inget minne av den här tiden, för jag måste lyssna. Nej, du är ju två liksom. Men av det jag kan komma ihåg senare, sen när jag växte upp, det är klart att alla familjer går igenom problem. Mm. Vår familj har gått igenom problem. Det gör alla svenska familjer liksom. Men på det sättet som han förklarar, det håller inte jag med om. Och det är där vi står idag. Det är därför vi har usel kontakt idag. Det var där det började liksom, med vår relation. Gick åt helvete där. Mm. Vi började bråka. Och, ja. Jag sa dumma saker till han. Han sa dumma saker till mig. Och nu har vi väldigt svårt att hitta tillbaka till varann. Mm. Hur känns det? Det känns piss ibland faktiskt. Jag kan ju säga till min sambo ganska ofta så här. Ibland bara att jag saknar Jocke och jag skulle vilja träffa honom och allting. Och sen såg jag ett avsnitt nu när han var med Min sanning. Då pratade han lite om sin biologiska pappa. Där han förklarar att så fort han är med sin gamla pappa eller sin riktiga farsa, då kommer de här gamla minnena upp, vilket han blir obekväm med. Och då liksom vart det någonting att han kanske känner så med mig med. Om man ska ha kontakt med mig, då kanske han blir påminn av dåliga saker. Ja, du har... Förstår du vad jag menar? Det är inte något han har sagt till mig personligen. Nej. Men jag börjar tänka att det är så. För att Krillo och han är väldigt bra bröder. Men du och Krille, förlåt, jag bröt. Men du och Krille växer upp ihop. Mm. Hur kommer det sig att han och Krille fick en bättre relation? Grejen är att Krille och Jocke, de har ju bråkat mycket mer än vad jag och Jocke har gjort. Mm. När vi var yngre och sådär. Mm. Jag och Jocke var skitbra. Vi var ju så här också ett tag. Mm. Jag hängde jämt hos han. Jag började dricka med han till exempel. Mm. Vi hade fester och vi hängde, vi tränade upp. Det var Jocke som introducerade mig för träning. Okay. Så vi har gjort väldigt mycket roligt med. Och det är det som är så tråkigt, att allt sånt är bortblåst idag liksom. Mm. Jag kan ju få en känsla ibland när jag ser både Krille och Jocke ihop. Att jag känner mig som den som är utanför liksom. Fan tråkigt. Men, ja. Men håller Krille med om den bilden som du har om eran barndom? Ja, till stor del gör han det. Ska jag vara ärlig så Krille har inte pratat så mycket om det. Nej. Har inte han. Därför frågar jag. Jag har inte sett något så här. Skillnaden mellan mig och Krille är ju att jag har alltid varit lite mer känslig som människa. Mm. Jag pratar gärna om känslor och allting. Krille är inte den människa som pratar om känslor på det sättet. Så jag vet faktiskt inte vad han har för upplevelse till 100%. Mm. Mm. Men han är lika bra kontakt med morsan och farsan som jag har. Vi ses och äter. Vi gör det mesta ihop, firar julafton och allting ihop. Okay. Så... Mm. Fan, jag blir jätteledsen att höra den här storyn. Alltså, helt ärligt, jag sitter och tycker det är jättetråkigt att höra det här. Ja. Och jag kan inte ana den här känslan av att känna sig utanför, du vet. Mm. Jag hatar det där, personligen. Ja. När jag var liten, jag varit också mobbad. Jag vet hur det är att vara utanför. Inte i en familj. Nej. Jag har inga syskon, så jag är väl utanför automatiskt. Jag är utanför av universum. Men sen vet man inte hur allting hade varit. Vi säger om Jocke inte hade varit känd. Mm. Och vi inte varit det efteråt, att ingen av oss fanns på sociala medier, hur det hade varit då. Mm. För då tror jag inte att det hade varit som det har varit idag. Nej. Jag tror inte det. Nej. Sociala medier har förstört väldigt, väldigt mycket. 100%. Men det jag tror, alltså av att höra det här, jag tror det är det som har triggat igång det hela. Liksom. Ja, det är det. Så att för det här, alltså, de här samtalen hade aldrig blivit offentliga om det inte hade varit för sociala medier. Nej, exakt. Men gör det ont i dig någonstans att se att Krippa... Och Joakim är nära med varandra och att du kanske inte är så nära med dem. Ja, det gör det. Och du ser videos med dem, de har kul. Jag såg nu nyligen, han var på hans VIP-visning av filmen, vad heter filmen, Cancelled och sådär. Ja.
Och de hör inte av sig till dig om det här eller någonting? Nej, alltså jag får aldrig höra någonting. Och även Krippa, om de är... Krippa någonting, bara jag ska göra det här. Hur är din kontakt med Krippa då? Den har blivit sämre nu faktiskt. Är det av någon anledning eller? Alltså egentligen inte så, men vi gjorde ju YouTube väldigt mycket ihop i cirka 5 år. Vi hade Bröderna Berg. Vi körde ju perioder, det fanns ju kanske 3 månader vi inte la upp någonting på. Sen startade vi och sen byggde vi upp tittarna igen. Och sen gick det ner igen. Men omkring 2019, då körde vi mycket ihop, gjorde vi. Sen träffade jag Sofia. Och hon bodde ju i Vänersborg på den tiden. Så det var ungefär 30 mil ifrån. Och jag kände där någonstans också så här att det kändes som att man offrar allting för att bara göra YouTube. Det är en heltidsgrej. Alltså du vet, jobbet vart lidande. Såklart. Alltså mina relationer till mina närmsta gamla vänner vart lidande. För att du vet, så fort jag träffar dem, jag pratar bara YouTube. Jag bara, kolla här, jag har fått en video, 100 000 visningar på så här kort tid. Jag varit störd alltså. Jag fick för hög självkänsla om mig själv. Just det. Fick jag. Och jag kände det till slut, för jag märkte så här, folk började, ja men typ, vem tror han att han är till exempel? Så här. Och då var det så här, nej fan, det är ju pinsamt att hålla på så här. Alltså. Vad tror du att om du börjar göra YouTube-content igen och det går bra igen, tror dina syskon då hade hört av sig till dig? Bara, tja brorsan, hur läget? Vad gör du? Hur mår du? Vad händer? Det går bra på YouTube? Nej, jag tror inte det. Du tror inte det? Nej, Krille och jag, vi pratar ju fortfarande och sådär. Men vi har ju snackat flera gånger om att vi ska försöka dra igång BB igen. Ja. På det gamla hedliga sättet då. Men Krilla blev så stor nu ute själv från att vi hade YouTube-kanalen ihop, så han kör ju helt annat innehåll. Så då kanske det blir konstigt för hans gamla eller för hans nya tittare att se den sidan av Krille. Sen är ju Krille väldigt, han har ju de sidorna på sin kanal med. Han följer ju inte PK-strömmen liksom. Nej. Det gör han inte. Men jag vet inte, vi båda har ju förändrats väldigt mycket med personligt. Jag har ju gått igenom väldigt mycket de senaste åren av både med missbruk, problem med diverse saker, och det har ju påverkat mig som person, och det har gjort att Krille och grabbarna, säger vi då, Krille och alla, vi brukar åka iväg och festa väldigt mycket, vi brukade vlogga det, vi åkte på grabbresor. När man blir drogfri, som jag har varit nu, jag har varit drogfri i snart 9 månader, då måste man avstå vissa saker. Och därav ser man inte mig med grabbarna längre, man ser inte mig på Krilles kanal när man är iväg och festar och allting. Jag måste ju hålla mig på mitt och gå igenom min resa. Och jag känner själv idag när jag sitter där, det är tråkigt, jag hade kunnat gå bättre vägar och kanske blivit skitstor på sociala medier, inte behövt stå på en industri, kanske känna att det är extremt bra med pengar. Men någonstans måste man stanna upp och känna, vem är jag och vad vill jag göra? Jag kan inte bara göra en sak bara för att tjäna pengar. Man måste må bra i allting. 100%. Och kunna stå bakom det och det man gör och så vidare. Men du nämner drogbruk och att du har varit drogfri i 9 månader. Hur har din relation till droger sett ut generellt i livet? Ja, det har jag haft problem i perioder. Jag har inte varit någon missbrukare som har hållit på i flera år i rad. Men jag har haft perioder av missbruk. Och där började det ju redan när jag var 17-18 år. Då rökte mig lite hasch och sådär. Och sen när man varit lite äldre, för jag hade en relation som var i 7 år från att jag var 19 till 26. Och i den relationen då kände jag mig väldigt instängd. Jag kunde inte göra vad jag ville. Jag fick den känslan typ såhär. Jag var så rädd att göra slut med henne för att hon skulle bli så jävla ledsen typ. Var det min kusin du var tillsammans med? Eller? Ja. Nej, men där någonstans i den relationen då kände jag mig så instängd. Jag gick ju bakom ryggen på henne väldigt många gånger med att ta droger. Inte otrohet. Det hatar jag. Mest av allting. Men när jag gjorde slut med henne, eller när vi gjorde slut, då gick ju helvetet loss. Då började jag missbruka både Subotex, Benzo, hash, Schack. Allt jag kom åt. Jag har varit helt sinnesförändrad alltså. Totalt. Därav tatueringarna. Aha, vadå? Gjorde du dem under rus eller vadå? Nej, inte alla, men den här har jag gjort under rus. Men jag har varit väldigt förändrad i personligheten. Hur kom gymmet in i det hela? Har det hjälpt dig? Eller hur? Det har det gjort. För varje gång jag missbrukar, då tränar jag inte. Då slutar jag träna och bara missbrukar. Och går ner så här en 20-30 kilo. Och sen när jag börjar träna igen, då går jag upp och blir stor igen. Det är klart det hjälper mig under de tiderna jag...
inte håller på med droger. Mm. Det gör du. Och sen sista gången du, det var för 9 månader sen sa du. Mm. Vad hände den dagen, den gången? Ja, vad hände? Jag hade varit drogfri i cirka nästan 3 år. Jag hade kört några återfall. På köpet kanske 10 återfall. Men inte så här i bäckvis, men en kväll bara. Och på den tiden kände jag så här, jag vill göra så mycket i mitt liv. Jag vill hänga med grabbarna, jag vill göra det och köra mitt race. Och en dag bara exploderade jag och bara sket i allt. Mm. Jag bara sa till Sofia som sitter där idag, vi bodde ihop då med. Jag sa det, jag skiter i allting nu, jag kör mitt spår. Och hon sa det, hon var till skitledsen. Och sa det, jag vet hur det kommer bli, du kommer ångra det och allting. Och då sa, nej, det kommer jag inte göra. Och jag bara körde på då. I 3,5 månad, bara varenda dag. Knark? Olika, ja, hela tiden. Men när du säger så här, jag var med grabbarna, och då kommer det ofta knark på tal liksom. Ja. Jag måste bara be dig komma ner. Ja, så. Jag har fått frågor från honom också. Ja. Ja, nej, super. Tack så mycket. Det här, det kan vi ha. För du nämner mycket droger och grabbarna. Mm. Så varje gång du umgås med dina vänner, knarkar ni? Eller? Alltså, det låter ju nästan som det. Ja, det kan låta så. Mm. Nej, men man kan ju säga så här att jag har ju vissa bekantskapskretsar där det förekommer. Ja. Och jag tänker aldrig säga några namn. Nej, det är klart. Men har du andra bekantskapskretsar där det inte förekommer droger? Nu har jag skapat det. Du har skapat det. Ja. Så förut så. Men när du umgicks med de här, gjorde du det för att du ville umgås med dem? Eller gjorde du det för att du också ville knarka och då var det dem du vände dig till? Både och. Okej, okay. För jag försöker komma åt, vad de, är de riktiga kompisar, de här människorna? Skulle de umgås med dig om de ville knarka loss och du var, jag vill knarka? Nej, inte idag. Nu när jag är drogfri och då märker man ju väldigt, väldigt mycket så här, vilka som hör av sig och frågar hur är det? Mm. Ska vi ta en kaffe kanske bara? Vissa, en handfull kanske har gjort det, men resten har inte sett skymten av. Och där så är du ett bros, man har verkligen varit så här, vi gör allt för varandra. Var det bros då, nu när du tänker efter alltså? Nej, man har ju en sak gemensamt till slut och det är droga och ha kul. Det finns inget mer. Nej, det är sant. Tyvärr. Det låter som min och Pablos relation där. Men jag har lite frågor här från Mr. Producer Anjo här. Ja. Men det var så här, hur var hatet under perioden då du missbrukade och Rask, för Rask gjorde videos till dig också på det liksom. Ja, just det. Hur var den där perioden för dig? Under den här perioden var jag ihop med en tjej som hette, jag vet inte om jag vill säga hennes namn, men de flesta vet vem det är. Ja, jag tror Liam nämnde det för den här videon. Vad sa du? Liam, videon om... Ja, hon nämnde, eller han nämnde det. Ja. För jag vill inte förknippas med henne längre. Det är därför jag inte vill säga namnet. Men det var ju under den tiden jag var ihop med henne. Då var ju min och Krilles relation helt paj. Okay. Han fattade ju direkt att det var en fishy tjej. Liksom. Hon ville åt något. Och jag hade ju redan börjat punda varenda dag då när jag träffade henne. Så jag var ju inte riktigt mig själv. Mm. Och jag såg ju bara, jag kan vara med henne, då kan jag hålla på med droger, jag kan göra vad jag vill. För hon gjorde det också, eller? Ja, okay. Inte till början. Till början, de första gångerna vi såg så grejer, då var det så här, då var det bara alkohol. Och sen smög jag in med så här, vad tycker du om man gör det här ibland? Och då sa han, nej men det är okej, okay, typ. Jag bara, åh gött. Ja. Och bara körde all in liksom. Och då, sen hade hon hållit på också. Men okay. Det kom ju fram senare och då var vi båda aktiva i förhållandet, vilket är det sämsta förhållandet man kan ha. Ja, det är så destruktivt alltså. Verkligen. Så under den tiden då var jag liksom ensam med henne mot typ hela svenska YouTube, för då gjorde både Krille videos om mig och Jessica, Rask och lite andra kreatörer, och det här liksom var ju det största, det var de videorna som hade störst trafik i Sverige just då på svensk YouTube. Så det är klart, man stod ju mellan det offentliga, att man hade ett missbruk, jag hade mitt jobb då med. Och det kom ju fram till jobbet som jag hade då, att jag tog droger, så jag fick ju drogkontroll på jobbet. Oh my god. Ja. Shit. Blev du av? Ja. Hör man dig nu när du pratar? Anjo lade precis till att Rask hade ungefär 700 000 views på en av de videorna där han kommenterade ditt missbruk. Det är mycket här. 700 000 är jättemycket! Det är sjukt många här. Shit. För att vara Sverige alltså. Det är typ 7% av hela befolkningen. Ja. Och det som blir mest jobbigt i den här situationen är att alla de hade rätt hela tiden. Mm. Men att jag var så pass idiot och jag förstod inte det. Mm. Det tog du åt dig av allt det här? Ja, det var sjukt jobbigt faktiskt. För jag såg någonstans i allting att
det här är ju inte bra. De här människorna har förmodligen rätt, men hur ska jag ta mig ut det här nu? Det går inte. Tänk att du har, alltså jag tog både benzo, jag rökte hasch dagligen, jag tog sub. Du vet, man är fast i sitt liksom. Mm. Det var svårt att veta hur ska jag ta mig ut det här nu. Men tyckte du det var nice i missbruket, alltså under det, hela den här ruschen liksom? Ja, det tyckte jag. Det, alltså, ja, men det så är det ju. Det var hemskt. Ja, alltså annars så, 20 man ju. Ja. Man tar så ju droger. Så du tänkte såhär, fuck dem, fattar ingenting. Alltså ja. Jag mår bra. Eller tänkte du att du mår bra? Jag tyckte det då. Alltså, det tyckte jag. Det är det som är så sjukt med droger. Det är jättesjukt. Mm. Det är ju, du tar ju droger till början. Mm. Kan det vara att du blir bjuden och du tycker det är en nice känsla. Man kanske kan prata mer framför folk och grejer. Men för mig var det, jag bedövde ju allting i huvudet. Jag hade ju så mycket i skallen. Och så det var ju där jag bedövade de alla droger och kände att ja, nu kan jag bara koppla av och det där suset försvinner. Gjorde du rehab eller tog du igenom det själv? Just då gjorde jag ingen rehab. Där tog jag igenom mig själv. Men då var jag bara drogfri kanske en månad från att jag fick pissprov på jobbet. Mm. För då var jag så jävla nojig, kom ihåg. Då fick jag liksom ta bussen till jobbet tills THC hade gått ut kroppen. Okay. Sen gick det bara typ 2 månader, du vet, man började smygröka lite igen och sen var man fast igen. Mm. Stört. Och det är sjukt att jag fortfarande behöll det där jobbet i 4-5 år efter. Okay. Ja. Men du gjorde väldigt bra jobb trots allt, eller? Ja, jag var ju borta ganska mycket under de här perioderna och grejer. Ändå schysst av dem att fortsätta. Det var schysst, det var schysst. Alltså. Den chansen hade nog inte fått hos någon annan firma. Nej. Så är det ju. Exakt. En liten fråga bara. Fick också en annan här. Hur ser du på det hatet som Krille har fått får nu för tiden för sina skulder och sånt där? Och hans fasad och sådär. Som folk påstår att han har. Det där med skulder och grejer, det är ju det är en privat sak. Det tänker jag inte prata om. Det får Krille göra om man vill prata om. Däremot det andra kan jag säga lite. Och det är klart folk reagerar. För Krille har gjort väldigt mycket videos om folk och sådär och sagt vad han tycker och tänker. Sen när det dyker upp någonting och det visar sig att han haft lite saker själv. Mm. Det är klart, då får man ändå stå emot hat. Och det förstår han också. Mm. När han väl sitter i den här situationen han sitter just nu. Mm. Så är det ju. Mm. Och det är tråkigt att se att han får mycket hat. Ja. Där. Men det är så. Är du offentlig och du prata ner en annan människa väldigt mycket och sen kommer det upp något till ytan om dig själv, då kommer folk, de kommer leta efter varenda fel. Mm. De biter arslet, de kommer leta till du inte har någonting kvar. Mm. Och det är den situationen han är i nu. Hans flashback-tråd och allting. Alla försöker hela tiden hitta någon fel med Krille nu. Men det blir, jag tycker det är synd. Det är tråkigt, det är tråkigt. Han är duktig på det han gör och han är väldigt dedikerad. Jag har aldrig sett en människa posta så mycket videos som Krille gör. Det är sant, han är hårt jobbande. Jag tror alla erkänner att ingen är fläckfri liksom. Nej, så är det ju. Men det är skillnad om du inte är fläckfri och samtidigt pekar finger på alla andra. Det är det som är grejen. Då får man väl då får man förvänta sig. Krille har väl aldrig sagt att han inte varit fläckfri. Det har han inte sagt. Så jag tror det är väldigt mycket så här. Jag har gått in och läst lite på den där flashback-tråden. Mm. Och det är 3 namn som cirkulerar mest i tråden. Mm. Och de personerna tror att de känner mig och Krille. Okay, de har sett oss verkligen. Det är någon som bor där vi bor. Det är så sjukt. Det är så sjukt. De bor så nära och de vet så mycket om oss. Era föräldrar. Ja, det är säkert farsan, morsan och sitt flashback. Exakt. Nej, men det är läskigt där. Alltså, när det finns sådär folk. Det är samma sak. Jocke också en tråd där folk är helt rabiatiska. Det där är obehagligt. När folk såhär, forskar i ditt liv. Ja. Såhär, vad har han gjort för fel som jag kan väcka? Det är jätteläskigt. Samma sak alltså. Rask tråd. Alltså, den är ju hur stor som helst. Mm. Och Rask har väl gjort det ena och det andra. Men ska jag vara ärlig, jag tycker skitbra om den killen. Alltså, det är det som är så konstigt mellan mig och Krille. Krille drar ju alltid en känga till Rask i videos. Och det är ju alltid en beef mellan de två. Ja. Men jag har alltid gillat Rask alltså. Jag fattar. Men var ni skrytsamma i era videos? Kolla vad vi har. För Krippa kan ju vara dit så. Ja, Krille har väl alltid varit en liten flexare. Exakt. Lite dyra kläder, resor och allting. Jag har aldrig varit en flexare. Jag fattar. Mm. Aldrig någonsin. Men tror du det kan göra att folk blir störda? Så varför flexar du? Och du vet, för man kollar ju, man konsumerar videos på sociala medier. Man kanske mår dåligt och önskar att man hade det de har. Mm. Sen inser man, det här är bara en lögn, man. Jag har mått dåligt över en lögn. Ja. Och då kanske man vill ge tillbaka. Ja. Så tror du att det kan vara det att på grund av den lilla flexdelen att folk också vill ge tillbaka? Ja, men så är det. Det tror jag absolut. Det är klart det svider i folks ögon om en kreatör kan åka utomlands 5 gånger om året till exklusiva platser. Köpa en dyr klocka, köpa dyra kläder.
Jag menar, vissa av Krilles fan tröjor kostar ju mer än hela jävla min outfit. Jag det är ju, man har alltid haft ett intresse av kläder också, det får man inte glömma. Nej. Innan han var känd på YouTube, alltså överlag, då hade han en blogg med mode och allting. Han har alltid varit intresserad av dyra kläder. För att, inte för att det är dyrt, men utan för att han tycker det är snyggt och kvaliteten är bra. Men sen tror jag också det är för att det är dyrt. Det är dyrt. Alla kan inte ha det, såklart. Men okej, så eran YouTube-kanal började gå riktigt dåligt, riktigt fort. Ja. Och det var på grund av att Jocke hade börjat prata lite illa om er så här. Hur, vad hände sen? Sen beslöt sig jag och Krille för att köra vårt eget race. Ni separerade? Nej, vi körde tillsammans på BB. Okay. Yes. Och då var vi ju väldigt... vi gick mot strömmen, om vi säger så. Filterlöst. Kan du ge exempel på när du säger filterlöst och gick mot strömmen? Vad menar du? Nej, kan du ge ett exempel på under den tiden, det var ju... Det var mycket med politiska videos. Vi gick ut och sa att vi röstade SD. Vi var röstade ni på SD? Ja. What the fuck? Jag hatar SD. Vi måste diskutera. Ja, absolut. Vi får diskutera det. Det kan vi göra. Men på den här tiden, jag ska välja när jag säger det här. Jag läste ju på självklart om politik och allting. Men det var väldigt mycket också för att det skulle brinna i folks ögon. Vi båda kommer från en liten stad. Där alla röstar på SD. Man tycker illa om varenda blatte och grejer som finns i hela Sverige. Men så är inte fallet. Jag har aldrig varit rasist. Jag tycker lika om alla. Sen beror det på vad du har för levnadssätt. Vad du har för åsikter. Det spelar ingen roll om du är svart eller brun eller vad du är. Allt handlar om vad du tycker och tänker och hur det är mot andra människor. Så det spelar ingen roll var det kommer ifrån. Det är framförallt värderingar också. Det var där jag sökte. Värderingar är det viktigaste. Men vi märkte ju att vi fick väldigt mycket uppmärksamhet på att göra sådana här videos. Och då fortsatte vi spinna på det. Och då fick vi ju att vi vart rasister, vi vart rasiststämplare. Men på den tiden ska jag vara också ärlig att jag vet inte varför, men jag hade sånt, jag hade så dålig självkänsla själv. Och jag var så hatisk. När man ser tillbaks, jag kan känna det nu. Det var bara så skönt att bara få ut så här videos för att man fick följare, man fick bra kommentarer, man kände att man var någon. Men när jag ser tillbaka på det idag, då är det pinsamt. Då tjänade vi pengar, gjorde vi på de videoserna. Men idag blir allt gult. Men det är sant. Vi vet, exakt. Men, jag ska flika in med en fråga, för jag kommer ihåg en grej som absolut. Ja, jag kan säga någon du vill. Du kommer ihåg det. Ja. Så här. Jag tror jag vet vad du menar också. Ja. Ni var på någon festival eller? Anjo vill ställa en fråga för er som inte hör. Så här är det. En sak, vi drog ju mycket så här att vi gillade inte att flyktingströmmen var i Sverige. Vi tyckte att alla bara förstörde Sverige och allting. Sen gjorde vi mycket såna här pest eller kolera videos. Och då, jag ska vara ärlig nu, jag var bensopåverkad i den här videon. Inte så att jag satt så här, men att jag var väldigt känslokall. Och som sagt, vi tänkte ju inte på att människor ska tillhöra, för där kunde vi prata om med vem som helst i Vadstena utan att någon, vad sa du? Nej, då körde vi pest eller kolera och jag ställde en fråga till Krille. Det var antingen ligga med en afrikan eller få 10 bålgetingstick på kukan. Hör du, vad sa du? Bålgetingstick på liksom, på kuken. Alltså på ollonet. Ja. Ja. Och det ska då förtäcka det pest eller kolera. Båda är lika dåliga. Och det sjuka är i mitten, det är inte klart där. Mitt i allt då säger jag så här, men det kan vara en fin afrikan. Alltså, så då liksom drar jag det kortet med och sen efter det säger jag pussy as pussy. Så jag har varit ju både hatad för att jag var rasist, jag var kvinnoförnedrande och sexist. Checka alla boxar. Och det här är det sjuka. Vi la upp den videon och våra trognaste följare liksom, de bara, Kings bra video. Fett problematiskt. Men det var så. Alltså, du vet, man bara la upp videon, man tänkte så här. Jag tänkte, för det var jag som klippte våra videos. Alltså, och jag bara, någon kommer att reagera så här, men inte mer än vanligt liksom. Nej. Lade upp videon och då första typ halva dagen då nådde den kanske typ 30-40 tusen visningar. Vi tänkte, men den går ändå ganska bra. Sen dagen efter var jag på jobbet, kunde inte kolla telefon så mycket då. Efter jobbet åkte jag till Elgiganten och skulle köpa en dataskärm. Och då hade jag notiser på den tiden, så jag fick upp varenda så här, du i telefon. Och du vet, står vid kassan bara, och hela jävla fickan började brinna typ. Jag bara, vad är det här? Jag hade en gammal Samsung S4 eller vad det var. Och telefonen var helt glödigt, går in och du vet, jag har
3000 DMs på Instagram. Oh my God. Jag driver inte alltså. Wow. Då hade blogg bevakat och andra, du vet, så här, kreatörer tagit upp den här videon. Då fick jag så mycket hat. Ja. Då kan man nog säga, då var jag nog en av Sveriges sociala medier. Alltså jag var hatad. Ja, men kände du dig som en ond så här, skurk i James Bond typ? Jag tyckte det var kul då. Alltså, alltså då... Det är så jävla skevt. Ja, det är det som är sjukt. Mådde du bra? Tog du skärmen med stolthet? Ja, jag ska ha en skärm nu. Nej, men jag gick runt och visade alla mina polare. Bara, kolla vilka... Eller till mina kollegor på jobbet kom jag så här, bara, nu är jag drama igen, titta här. Och de bara, du är sjuk i huvudet alltså. Ja, jag bara, nej men det är kul, det är ju trafik. Wow. De bara, du kommer inse sen vad som är fel. Och det sjuka, kan det ha varit 3 dagar efter den här videon släpptes. Den här släpptes mitt i veckan. Och sen på fredagen, då var jag på Strömpis i Örebro, en nattklubb. Mm. Tillsammans med en tjej. Och du vet, jag började se så här. Det var jättemycket invandrare där. Och jag såg alla bara titta på mig som att de ville slå ihjäl mig. Och jag bara, nej, vad är det nu? Och just den där videon. Och du vet, och det, jag bara, nej, jag kör, tänkte jag. Jag går ut och röker på balkongen, eller på terrassen. Står där och röker, och då kommer det fram ett gäng. En liten kille, och han bara, vad fan menar du med N-ordet i dina videos så här? Jag bara, jaha, tog illa vid det, typ så här. Då någonstans förstod jag bara, fan, man kan tagit illa vid sig. Mm. Men jag bara, nej men alltså, jag skämtar bara. Men det förstod inte han självklart, för han tog ju åt sig. Och då var det ju världens gruff där. Och den tjejen jag var med, hon sa käften till han och spottade han i ansiktet. Jag bara, vad gör du? De vill redan döda mig. Och nu gjorde du saken 10 gånger värre. Och då satt en massa tjejer där, kommer jag ihåg, på en bänk. Och jag bara, hallå, kan någon av er säga till vakten? De bara, varför skulle vi? Och låg mot mig. De hatar mig, de tjejerna. Så jag fick ju gå bak i vägen med vakten in i en taxi. Och vakten sa till mig, du går inte ut i Örebro igen. Nej. Ikväll, du kommer ju skjuten alltså. Ja. Mm. Så illa var det. Ja, var det värt det då? Nej, det var inte värt det. För men hur är det? Det där som är tråkigt idag, det är att... Att man inte får vara rasist längre, eller? Nej, men alltså grejen är att det är klart, jag har sagt klumpiga saker och grejer och folk... Jag förstår att folk tycker att jag är en rasist. Det jag kan förstå efter alla dumma uttalanden och grejer man har gjort. Men det är jag inte, utan mycket... För spelets skull också. Mm. Och sen har man en viss humor. Så det är tråkigt idag att många invandrare som kollar på mina videos kanske tycker, ja men fuck, han är en rasist. Mm. Nej, för det är ingen bild jag vill ha mig själv. Jag har inget emot invandrare. Så länge du har bra värderingar, som jag sa förut. Det spelar ingen roll vart du kommer ifrån. Eller, ja. Det är det som är så tråkigt idag. Just det får man äta upp fortfarande idag. Mm. Men någonstans måste man ändå liksom, det är konsekvenser för saker man gör. Men du säger att du inte är rasist alltså. Mm. Och du har inget emot invandrare. Nej. Och du säger så länge de har bra värderingar. Mm. Vad avgör vilka värderingar som är bra och vilka som inte är bra? Alltså vi säger så här. Om du kommer till Sverige. Jag tänker mig alltid själv i deras situation och försöker så här. Mm. Om du kommer till Sverige, vi säger att du flyr från ett land där det är skit alltså. Det är krig, det är fattigdom och allting. Du får en ny chans att komma till Sverige som ger dig mat på bordet, hushåll, utbildning, allt, you name it. Mm. Och du beter dig som ett svin och gör det till en dålig person till det svenska folket. Då tycker jag att då är du idiot. Mm. Det spelar ingen roll då om du kommer från Mellanöstern eller om du kommer från Finland eller Balkan eller vart du kommer ifrån. För att om jag hade flytt från ett land där det hade varit dåligt och jag hade fått en ny chans i ett land, jag hade gjort allt det landet hade velat. Förstår du vad jag menar? Mm. Alltså skyldigheter. Mm. Det är så jag kan resonera. Mm. Jo, alltså jag köper det. Och det är väldigt tråkigt också för de invandrare som verkligen har kommit hit, byggt upp ett nytt liv, skaffat jobb, gör rätt för sig och liksom blir som vilken svenne som helst. Mm. Det är tråkigt för dem när alla de här, du vet, skjutningarna runt om i Sverige nu. När allt det här försiggår. För det är klart, om man inte är påläst. Och vi säger att en gammal gubbe på 70 år sitter och läser tidningen. Ja, när det varit en skjutning. Det första han tänker, ja, det är blattarna. Mm. Så är det ju. Ja, ja. Så tänker alla svenskar. Och det är skittråkigt att den lilla klick som beter sig så jävla dåligt gör att de invandrarna som har varit här länge och byggt upp ett liv i trygghet, de kommer över samma, säger man, kamp, kant. Mm. Mm. Ja.
Men tror du inte det, de här, vi säger de här blattarna då, som skjuter och håller på, tror du deras föräldrar kom hit för att de ville att deras barn ska gå och skjuta ihjäl varandra? Nej. I det landet de sökte ett bättre liv i? Nej, det tror jag inte. Så de här föräldrarna kom hit för att de önskar ett bättre liv, och sen går deras barn och dör här liksom. Så vart är felet då egentligen? Är det på föräldrarna? Är det på kulturen de kommer ifrån? Eller är det på skolgången som de här ungarna går? För många går i skolan, växer upp här. Jag tror det är så här. Jag tror det är att Sverige är ett väldigt stort land om man tänker till längden. Alltså man, upp mot Uppsala, Norrland, det finns ju mycket plats som helst. Men man har satt alla invandrare på ett och samma ställe. Vilket gör att de interagerar med varandra. De får ingen chans att interagera med vanliga svenskar. Mm. Med skolor och allting. Då kanske det går 23 invandrare av 30 i en klass. Det är klart att alla invandrare dras till varandra om de kommer från samma land. Mm. De har ju ändå samma språk. Och jag förstår om du kommer hit och du kan inte språket. Det är jättesvårt att platsa in. Det måste vara skitsurt alltså. Mm. Det måste vara tufft som fan som invandrare. Mm. Men jag tror att man har satt alla på ett och samma ställe. Och sen har liksom politikerna skitit i att integrera dem. Mm. Och nu står vi här idag 25 år senare. Mm. Och det är därifrån allt har växt. Det blir värre och värre. Med kriminalitet, jag menar. Om det jämför att en svensk går och söker ett jobb idag. Vi säger att jag går och söker ett jobb. Och så står en invandrare bredvid mig. Vem tror du får jobbet? Större chans att du. Ja. Så är det. Så är det ju tyvärr. Och tyvärr. Det är jättetråkigt att det är så. Och det är klart då. Den invandraren som inte får en chans att komma in i svenska samhället. Mm. Det är klart han går en kriminell väg. Kanske blir bitter och liknande, tjäna pengar. Du har ju sagt något liknande, att du önskar att det var mer så att när man kommer in att kanske lägga en i Lidingö liksom. Ja, självklart. Du har ju sagt något definitivt. Ja. Men jag tänkte fråga dig, när du gick i skolan, fanns det invandrare i den skolan du gick i? Två, tre stycken. Var du kompis med någon av dem? Ja, en av dem hatar jag. Alltså, det lät fel. Nej, men en av dem bråkar väldigt mycket med. Och det var väl inte för att han var invandrare, det var bara att vi inte kom överens. Ja, jag fattar. Men, för jag tänker att även typ när jag växte upp, det var ganska mixat. Jag växte uppvuxen i Jakobsberg i Järfälla. Det var ganska mixat, men ju äldre jag blev och ju längre tid jag bodde i Järfälla, desto mindre svenskar var kvar i området. Mm. Så även svenskarna som bodde där valde att sticka. Ja. Så det är också så här, hur ska vi då integrera oss? Om du vet, det finns ju det här fenomenet som man kallar för white flight. Mm. Att de flyr, de lämnar och säger att nu är det för mycket invandrare här, vi sticker. Så det där är också ett svårt sätt att hantera. Ja, jag förstår det. Och jag tror att det här är ett problem för att invandringen i Sverige inte har funnits så länge. Alltså man började ta hit invandrare på 50-talet. Då var det invandrare från Turkiet, Grekland, Italien. Sen kom invandrare från Mellanöstern på 90-talet som mig till exempel. Och sen har det fortsatt. Ja. Så det här är även nytt för alla oss att navigera i. Mm. Så det kan ju ske motsättningar och sådär. Men det är viktigt då, tänker jag mig, att man kanske inte yttrar sig sådär. Så. Nej. Ja, det håller jag med om. Ja, det skadar väldigt mycket. Ja, alltså, hade jag bytt roll, det är klart jag hade tagit åt mig av en människa som har sagt saker som jag har sagt. Mm. Det förstår jag. Jag är inte helt bakom flötet. Liksom. Mm. Och jag tycker det är skittråkigt att invandrare kommer hit och de känner att de inte platsar in och allting. Alltså, jag hade ju gått sönder av den tanken. Mm. Alltså, bara. Det är skittråkigt. Känner du en invandrare idag? Ja. Har du en kompis? Ja, det har jag. Är han från Danmark eller? Nej. Nej, men jag har ett par polare från Mellanöstern. Det är bra. Ja. Jag tycker du ska verkligen försöka i alla fall. Du vet, och grejen är att de har ju sett alla mina och Krilles gamla videos. Och de skrattar ju bara. Jag fattar. De bara, nej, men för de har ju liksom fått en chans att se vilken människa jag är. Mm. Alltså inte bakom kameran utan i verkligheten. Mm. Och de märker direkt, man, fan du är ingen rasse. Mm. Alltså, nej, ja. Jag fattar. Men det är lätt för dem. För de kanske är nära dig. Men sådana som inte känner dig vet ju inte. Och de antar, du vet. Så det blir, då dömer man väldigt enkelt. Ja, men vad anser du idag om just invandrare? Alltså, vad sa du? Jag vet, jag vet inte. Nej, men alltså han kanske trodde jag var en kanske av de hanteras goda. Men hur det hanteras då? Nej, alltså det är klart så här. När du skrev till mig. Ja. Och sen när du skrev vad vi skulle prata om. Ja. Och då såg jag så här, shit, ska jag sitta och prata om det här? Ja. Det blir lite konstigt. Men som sagt, jag är man. Jag står liksom för mina åsikter och jag står för det jag sagt och allting. Ja. Jag är ingen ynkrygg liksom. Det är bara sticker. Det är fint så här, faktiskt. Det är en bra egenskap. Men bara så du ska veta, alltså, vi har haft konversationer med alla typer av åsikter. Så det, vi är inte ni. Vi har hört sjuka grejer. Så vi vill hellre bygga broar. Liksom Bard. Ja, precis. Han är skön. Han är jävligt bra alltså. Han är bra på att prata. Ja. Nej, men om vi ska se hur jag ser idag. Alltså grejen är den att
nu senaste 2-3 åren, alltså jag har inte brytt mig ett skit om politik om man ska vara ärlig. Jag har haft så fullt upp med mitt eget mående, vad jag tycker och tänker, vad som är viktigt för att jag ska må bra. Då blir det så här, innan bara gick jag runt och letade, bara, nu har det varit det här ska jag prata om i en video. Ja. Det där, du vet, så här, det jag har den psykosen lite. Ja, lite men det är lite så där. Och då var det ju, då sparkar man ju på invandrarna oftast. Det gjorde man ju. Okay. Dels för att eftersom det har varit så kraftig invandring till Sverige, vilket har gjort att SD ökat. Det gör ju att alla ungdomar idag som inte är tillräckligt pålästa, de klickar in direkt. Mm. När det är en sån video som sticker ut som ingen annan gör. Mm. Det är därför mycket man gjorde det också. Men sen idag, alltså det jag tycker man skulle kunna göra idag, alltså stryp invandringen ett tag framöver. Låt det här problemet som är i Sverige just nu, lös det innan man tar in fler. För just nu har vi tagit in fler än vad vi kan hantera. Och det är inte invandrarnas fel, utan det är politikernas fel. Det är de som har gjort det vi sitter idag. Så jag bara knäppa. Det håller jag helt med. Jag menar, hur ska man kunna hantera liksom, hur många invandrare är totalt i Sverige? Över 1 miljon. 2 miljoner kanske. Nästa. Hur i helvete ska man ha tid att hantera alla? Det går ju inte. Nej. Ja, alltså, nej. Jag förstår den punkten. Då hade det varit bättre att man tar in en liten del i taget, integrerar dem, och sen när man har gjort det, till in fler. Men av de här 2 miljoner invandrarna som finns i Sverige, det är inte alla som behöver integreras. Jag tror 800 000 av dem är redan integrerade. Ja. Och säkert mer. Men, sen är det, är det invandrare i helhet eller är det migranter eller flyktingar? Migranter vet jag inte hur många som är i Sverige. För jag är migrant. Alltså, vi flyttade hit av egen vilja. Alltså, det var ingen, liksom, vi var inte tvungna. Ja, alltså, jag är från Spanien. Ja. Så vi, min mormor har bott här sedan 90-talet, gifte sig med en svensk. Alltså, vi har bara flyttat hit bara för att liksom. I stort sett bara flyttat hit bara för att och vara här med min mormor och sådär. Så att det var, alltså, vi har inte varit tvungna till att lämna Spanien liksom direkt så. Så att jag vet inte hur, om vi räknas in, alltså det är jag inte vet liksom. Ja, vi kom hit, du är ingen flykting. Nej, precis. Eller asylsökande. Så hur många av liksom, för då är man immigrant liksom. Hur många av sådana som mig liksom är i Sverige också liksom. Ja, exakt. Det är det. Så det är säkert många invandrare. Och det är säkert som någon som är liksom immigrant som har kommit hit kanske från ett annat europeiskt land som också är kaos. Absolut. Alltså, så det, är det. Det är ju säkert. Liksom. Men sen är det också, hade inte, om vi återgår till sociala medier, hade inte sociala medier funnits. Jag kan erkänna själv, jag var en av dem som gick in i fällorna hela tiden när jag var yngre. Man gick in på Facebook, så var det någon som hade delat ett inlägg. Ja, nu får invandrare gratis tandvård. De betalar 50 spänn. För att fixa hela käften. Medan om jag ska gå och göra en rotfyllning får betala 5 000 till exempel. En sån sak sprider ju, det orsakar ju ilska i människor. Sant. Och det gör ju att till exempel SD får mer anhängare. Så är det. Och jag har röstat på SD sedan jag kunde rösta. Men ska jag väl idag, alltså nu vet inte jag riktigt vart de står. För jag är inte politiskt engagerad på det här sättet. Nej. Och det spelar ingen roll vilket parti du röstar på. Jag håller inte med allt som SD tycker. Nej. Absolut inte. Nej. Det är klart. Det är samma sak om jag skulle rösta på sossarna. Jag står inte för allt de tycker. Nej. Så vad fan ska man rösta på idag? Nej, det är jättesvårt. Jag håller helt med dig. Det är jättesvårt. Jag får fråga dig om koranbränningarna som har varit nu på senare tid. Vad är din åsikt om det? Min åsikt är, alltså det är, på tal om de där fällorna. Första gången jag såg det, då var det vinklat så konstigt så att jag fick ett hat när jag såg det. Att, vad är det här för fuck? Vad gör muslimerna i Sverige? Mm. Det var där jag kände första gången jag såg det. Men sen när man tittar mer, då ser man ju helheten. Det här påskupploppen som var runt omkring Linköping, här i Norrköping omkring, det var ju för ett år sedan drygt. Det var sjukt överdrivet tyckte jag. För i Sverige har vi ändå något som är yttrandefrihet. Och tar man bort det, då tar man bort en stor grund av vad Sverige är. För det är inte många länder som har sån yttrandefriheter som vi i Sverige har. Men däremot så får man väl se lite mellan fingrarna. Alltså, ska man stå och provocera upp så jävla mycket skit bara av att bränna en bok? Ja, kör. Men då får vi ju 15 polisbilarna sönderslagna och det blir upplopp. Och det tycker jag också är fel att det ska behöva bli det. För jag tror att den större mängden av alla de här, nu är det inte bara vuxna utan det är barn som springer upp med stenar i handen. Det är mammor som hjälper barnen att kasta stenar. Många av de här kanske inte ens är djupt troende muslimer. Utan jag tror många av dem så bara en chans av att nu ska vi igen på svenska samhället. Nu ska vi starta kaos. Jag tror inte de brydde så mycket av att han står och bränner en koran egentligen.
Jo, men det ligger något i det. Jag håller helt med dig. Och det här är de som skedde under Paludans turné. Ja, exakt. Vi har ju en ny turné nu. Ja. Av en annan snubbe som också gör det. Men du nämnde yttrandefrihet och det köper jag helt och hållet. Men att yttra sig, det är vad du och jag gör just nu. Vi sitter och pratar med varandra. Ja. Vi har olika åsikter och vi är okej med det. Det är helt okej. Och åsikter kan ändras. Ibland tycker man en sak, sen inser man okej, det finns en bättre sak att tycka. Och då anammar man det istället. Så att faktiskt bränna en koran just i de områdena där det finns en viss typ av människor som kanske älskar den boken och så vidare. Det är ingen yttring skulle jag säga. Det är en manifestation. Av, och sen vad baserar sig? Vad är deras motiv? Vad var Paludans motiv? Paludans motiv att visa vilka djur de här människorna var basically. Och då har han redan ett hat. Han tycker de här människorna är dåliga och nu ska jag gå och bevisa det. Kolla hur de beter sig. Då är det inget yttrande utan egentligen är det ett en manifestation av hat. Och samma sak ser jag med han som har koranbränningar idag. Han väljer att stå utanför moskéer på deras högtider. Under ritualer de har när de firar en högtid. Så står han rakt framför. Om du vill yttra dig, varsågod du gör det. Alltså prata, använd munnen. Där yttrar du dig med, använd kroppsspråket. Men att medvetet stå där på den platsen, på den dagen, inför folket. Och tvinga dem att acceptera det här. Det här är ju inte yttrande längre. Det här är någonting allvarligare tycker jag. Ja, men då blir det ju lite mer provokation. Och vad är hans motiv? Alltså extremism. Och vad är hans motiv? Är det verkligen för att jag vill yttra mig? Eller är det för att han vill ha asyl i Sverige? Han vill inte bli hemskickad till Irak. Då är det inte för att han värnar om yttrandefriheten. Då har han ett motiv om asyl. Ja. Ska han få yttra sig så pass hatiskt då för att få det? Alltså det är en helt annan diskussion där som man behöver ha i åtanke. Jag brukar alltid dra in så här, Finland i det. För Finland, alltså, de hade inte tillåtit det här. Finland har en lag som Sverige hade förut. Trosfrid. Ja, något sånt. Mm. Där de inte hade tillåtit just den här typen av manifestation. Och då är min fråga så här, vadå? Så har jag Finland ingen yttrandefrihet nu helt plötsligt? Alltså, jag tror vi alla kan hålla med att det finns yttrandefrihet i de nordiska länderna överlag. Ja. Så som att jag inte tycker att det är rätt att Koranen ska brännas. Jag tycker inte att Bibeln ska brännas eller Tora liksom, skrifterna. Jag tycker inte något av det borde liksom ske. Du kan kritisera islam. Kritisera, absolut. Då yttrar du det. Vi kan diskutera, prata, säg jag tycker profeten var si eller så. Okej, vi kör. Vi diskuterar. Stå där med mikrofon och skrik. Exakt, men just de här hatiska manifestationerna, det är en annan grej. Det är lite större än yttrande, tycker jag personligen då. Sen kan man tycka olika. För mig blir det, jag är ateist, jag tror inte på någon religion. Mm. Och för mig, du vet, när jag ser allt sånt där, jag tänker så här, shit, alltså. Jag kan ju inte sätta mig in, för jag är ju inte religiös på det här sättet för fem öre. Så i min värld ser det bara ut så här, shit, de tror på den här sagofiguren och de tror på den sagofiguren och de bränner en bok med ett par jävla papper bara. Vad är det att bli arg över typ? Det är så jag känner, alltså, för jag är inte... Jag fattar. Jag tror hur kommer det sig att du är ateist, om jag får fråga? Eller växte du upp troende, eller hur? Nej, vi har inget sånt i min familj. Jag vet faktiskt inte, jag kan inte svara på det. Jag har bara känt så här, alltså det, genom hela historien, alltså vi säger som kristendomen, det är ju heller ingen oskyldig religion om man ska jämföra med allt hat mot muslimer. Jag menar, alla religioner har dödat extremt många människor. Och det är kanske lite därför jag känner så här, jag vill inte stå bakom någon religion. Men nationer har ju också dödat. Kan du inte stå bakom typ Tyskland som nation, eller? Nej. Du kan, men du vet att det är en nation. Ja. Man måste ju, alltså, det är flera som har gjort det. Så jag tycker det är fel att bara så här, religionen är orsaken till ondska. För nationer har varit orsak till ondska och pengar har varit orsak till, du vet, allt möjligt. Så där är också ett argument som så här, det är absolut. Som det finns. Men jag tycker som ateist, så vem, hur tror du universum skapades? Hur tror du jorden skapades? Så här? Big Bang. Big Bang? Ja. Okej. Okay. Det var bara en ärta som exploderade. Så står och det. Var kom den? Och den här ärtan, den var av en slump? Eller? Nej, alltså det är klart. Alltså, ibland måste jag ändå säga att ibland måste det kan finnas något ibland. Alltså okay. Att jag tror att gudar, om det finns en gud, han har säkert övervakat över mig ett par gånger. Okay. Från att överleva. Så tror jag alla människor känner ibland. För jag kan erkänna själv, jag är ateist, men jag har knutit tänder och bett ibland. Förstår du? Ja, jag har gjort det. För det sägs att jag pratade med en väldigt så här kunnig muslim. Och han sa, i människans natur finns det automatiskt att vi har en tro. Ja. Och då finns det här exemplet som man brukar säga. Det var någon general i första världskriget som sa att i skyttegravar finns inga ateister.
För alla är så rädda över att bli dödade eller se sin kompis bli dödad. Så alla sitter och ber, snälla Gud, vet, någonting måste man så här, av rädsla och så vidare. Och nu säger du också så här, vissa gånger så det är ingenting vi kan bevisa, herregud. Så, nej, det går ju inte. Det, nej, exakt. Det finns ju inte framför en liksom. Exakt. Utan det är någonting man bygger upp inom sig. Alltså. Precis. Så jag vill ändå tro att naturligt så finns det inom oss att tro. Men jag skulle vilja säga, tänk efter. Du har ju tänkt efter med invandringsfrågan och kommit kanske andra insikter än tidigare. Sen om du går och gör en video om 2 månader där du snackar skit om invandrare igen. Det kommer faktiskt inte hända. Ja, det har jag sagt till mig själv. När jag väl börjar med YouTube igen. Inget politiskt. Alltså det jag kommer prata om, det är bara saker jag är riktigt insatt i. Jag fattar. För annars, när man tittar på det blir bara pinsamt. Mm. Som idag, jag känner lite idag, alltså när man sitter där, jag kan bli lite ställd mot väggen. Och det är fett jobbigt, måste jag erkänna. Alltså, ja. För vissa grejer kanske inte har varit riktigt påläst om. Sen får man lite andra bilder av allting nu när du sitter och pratar. Du ger lite argument. Det är klart, det väcker lite i huvudet. Precis. Och jag tror det är jättemånga i Sverige som kanske lyssnar på när Jomshof tweetar och bara köper allt han säger. För de vet ju inte. Nej. De vet inte, det står i Koranen, si och så och så. Och de är så här, hemsk bok och vi har dem i vårat land. Och de blir så rädda och du vet, de ger ved till varandras eld och det blir bara värre. Men sen när man sitter och pratar med någon människa och inser så här, vänta, det finns ju argument som faktiskt är väldigt logiska och makes sense. Så jag skulle säga, tänk efter, även på Guds frågan, liksom, tänk efter så här, universum, varför, hur, när, då blir jag inlagd på rättscykeln. Nej, det tror jag inte, tvärtom. Nej, men alltså det är ju som vi snackade om, den där som jag snackade om förut, det är samma sak med religion. Alltså allt som man ser i Sverige, det är ju en liten klick av muslimer som har spridit rädsla. Och då tror ju per automatik alla att alla muslimer är dåliga. Men jag skulle säga att Jomshof och SD har också varit med och spridit den här rädslan. Väldigt mycket, för de vinner politiska poäng på det av andra människors rädsla och så vidare. Ja. Det är enkla poäng liksom. Och politiska ämnen väcker ju åsikter. Som du säger, YouTube, mycket politik. Folk vill lyssna och höra. Ja, men så är det ju. Alltså, man blir ju upprörd, man blir känslomässigt involverad av sånt här. Men det samtidigt, det hade ju inte varit kul om alla tyckte samma. 100%. 100%. 100%. Ja, hade ju ingen kunnat debattera eller någonting. Precis. Men så du nämnde att du kommer börja med YouTube, du sa det. Att du jag har haft planer på länge. Jag har börjat, kanske släppt 3 videos. Sen har det inte varit något på månad. Det har varit senaste tiden när det har varit, just nu har jag ingen ork. Nej. Jag satsar fullt, jag har fått nytt jobb precis med, jag har bytt jobb. Jag satsar bara på mitt mående just nu, min drogfrihet. Alltså mitt mående, vad kan jag göra själv för att må bra utan att behöva ha den här uppmärksamheten ifrån alla och må bra på det sättet. Mm. För det blir som en drog det med. Mm. Men idag, det är skönt ändå att man har haft det här avbrottet. Mm. Alltså innan hade man väl väldigt stort huvud. Alltså man tänkte sig bättre än alla andra. Mm. Så att jag gick ut på krogen, ja, men du vet, alla hälsar på en. Vad fan ska jag stå framför? Varför ska jag stå och vänta i kön? Nej. Ja, typ sådär. Och det är skönt idag. Idag kan jag gå ut. Ja, de flesta känner jag mig fortfarande sådär. Men jag kan gå ut som en vanlig person idag. Gå ut och ta en öl utan att det blir världens kalabalik. Mm. Det är väldigt skönt. Och sen skönt att slippa ha det där jagandet hela tiden. Att man lägger upp en video, den där videon går dåligt, vad ska jag göra nu, vad ska jag hitta på, vad gör de här, vem ska jag behöva bli för att folk ska gilla mig mer. Det är skönt att bara kunna vara sig själv. Men om vi går in lite på så här self-improvement och sånt där, för du har ändå gått igenom, som vi kan se, alltså väldigt mycket. Så vad är det viktigt för någon som går igenom kanske missbruk eller annan typ av så här problem inom sig, vad är det viktiga så här, första stegen att tänka på? Så här, vad att du ta sagt? Sig ut och lämna det bakom sig. Det första steget erkänna, är ju, eller vad, alltså, ja, vad? Det är ju erkänna för dig själv att du har problem. Alltså går man runt hela tiden och tänker, nej, jag har inget problem, det är inte så farligt. Då kommer det aldrig komma till insikt. Det är som idag, alltså jag är drogfri och det är klart jag tänker fortfarande på droger dagligen. Det kan komma upp ett sug när som helst. Det är nästan som att du är jagad hela tiden och du kollar lite bakom axeln. Man måste hela tiden hålla garden uppe och tänka på alla steg jag gör. Går jag ut och tar 2 öl kan det leda till ett återfall. Då måste jag tänka till innan, är det värt att ta de där 2 ölen till exempel? Men det första steget man gör för att komma ut ett missbruk, det är att du måste sätta dig själv och inse att det här är inte bra, det kommer att förstöra mitt liv. För det är ju ett missbruk. Du förstör allting i din närhet. Alltså ditt jobb, ditt sociala liv med alla vänner. Allt blir drabbat. Och när det börjar bli det, då måste man tänka efter att är det värt att fortsätta så här?
eller ska sluta. Du måste förstå själv att du är inne i skiten, att det är allvarligt. Förstår du inte det, då är du kört. Men Sarah, för det kan väl ta en stund tills du, från att du ställer den här frågan, eller att någon ställer den här frågan till dig, eller du ställer den här frågan till dig själv, till att du inser. För jag kan tänka mig i början, då kan det vara så här, vet du vad, skitsamma. Alltså, du bryr dig inte så mycket om hur mycket du förstör för dig själv, framförallt, men också kanske för andra familjvänner och sådär. Ja. Hur, alltså, den där perioden mellan så här, fan, skitsamma, jag bryr mig inte, till att du börjar bry dig om hur mycket du verkligen förstör. Så här, vad kan man göra för att snabba på den här processen av att inse att jag fuckar upp just nu för mig själv på riktigt och andra? Liksom, vad kan man göra? Är det rehab? Är det inte rehab? Man ser att ibland rehab hjälper inte alla. Nej, alltså många liksom skiter i rehab. De går till rehab och sen en vecka efteråt så är det kört. Ja, liksom. Så det är kört, ja. Alltså, allt handlar, det är svårt för vissa människor. Vi säger, om du inte har någon familj eller några vänner vid dig som är normala, som inte har ett missbruk. Har du en bekantskapskrets som ändå inte har något missbruk och du har ett par föräldrar som stöttar dig allting, då är det automatiskt mycket lättare. Men står du där själv och säger att kanske dina föräldrar har dött tidig ålder, du har ingen nära anhörig och du bara kört rakt in i kaklet, och de enda du har gemensamt, det är dina missbruksvänner. Då är det ju automatiskt mycket svårare att ta dig ut ett missbruk. Då finns det ju bara den världen. Men så för mig, jag har ju liksom varit i den normala världen innan jag gick in i ett missbruk och vet hur man kan leva utan. Då vet man ju vilken sida som är bäst att vara på. Jag har haft mycket hjälp ifrån mina föräldrar. Krille, min syster, hon har varit på mig väldigt mycket. Och sen Sofia har hjälpt mig väldigt mycket. Så de har ju funnits för mig hela tiden och försökt få mig på rätt bana när jag väl har handlat snett. Och det är ju fortfarande idag, vi säger, om jag kanske ska säga till Sofia, men jag ska på AV med jobbet. Då kommer hon alltid att ändå bromsa mig. Tänk lite på vad alkohol kan göra. Så hon finns alltid där för mig. Ja, och liksom, för när det har varit drogfri tag, då kommer det in automatiskt i en vardag. Då kan det bli väldigt att du kopplar av och tänker att men jag har varit drogfri länge nu, jag klarar det. Men sen om det händer någonting, och någon motgång, eller att du kanske går ut och tar en öl, då får du annat sinne, va? Då tänker du att, men jag kan göra det idag. Och det är där jag står idag. Jag har alltid sagt till mig själv igen, eller så här varje dag, att jag kan inte lova mig själv att det aldrig kommer hända igen. Eller några av mina anhöriga. Men jag kan göra mitt bästa för att det inte ska hända igen. För att det värsta du kan som missbrukare, det är att säga till alla att jag lovar inte att ta något igen. För att jag kommer alltid ha en hatkärlek för droger. Oavsett. Även om jag har legat på rehab i en vecka, på det mest smutsiga stället man kan ligga på liksom, och sett de människorna som ligger där, vad de har gått igenom allting. Och ändå när jag har varit där så började jag missbruka igen. Jag tror att alla människor som har en missbruk igen, det konsekvenstänket finns inte. Nej. Och jag, eftersom min bror Jocke har ADD och Asperger, och Krille har ju definitivt ADHD. Det kan ju alla säga att han har. Men han behöver inte gå på någon bedömning. Men jag börjar ju min ADHD-utredning nu på onsdag faktiskt. Har jag fått ADHD-utredning. Och den kanske kan hjälpa mig att förstå lite varför jag har hamnat där jag har gjort. Jag har ju haft väldigt dålig konsekvenstänk. Det kan vara både med pengar, det kan vara med droger, det kan vara med att sitta och spela mycket. Man tänker inte på konsekvenserna i framtiden, utan man gör den dagen. Man lever för dagen, gör man. Man tänker inte 1-2 år framåt, gör man inte. Är det invandrarnas fel att du har ett drogmissbruk, att de säljer narkotika? De jävlarna som har sålt till mig. Vi måste utvisa dem så att du slipper ha ditt missbruk. Eller? Jag ska faktiskt välja att det är faktiskt mer svenska jag köpt av. Är det så? Ja, att du väljer inte att köpa av invandrare för att de är Nej, det har hänt. Det har hänt, har det gjort. Nej, men det är starka budskap, och jag hoppas att det verkligen hjälper, alltså, någon där ute. 100%. Och höra faktiskt. Ja, det är också starkt av dig att lämna det bakom dig, för jag kan tänka mig att när man väl känner ett sug för det här ruset ibland, vissa gånger, och det du beskriver, bara, men fan, en gång en öl, du vet, sen en liten lina, varför inte, du vet, vad kul. Just den där lilla tanken är så himla farlig. Där är. Och det kan inte vara enkelt att ha den, som du nämner, flåsandes över axeln hela tiden. Nej. Finns i ditt huvud, den är i din vardag hela tiden. Det där är jättejobbigt, och jag tycker att det är starkt av dig att
stå emot det där. Och, tack så mycket. Och väldigt fint att du har en flickvän som supportar och stödjer och familj också. Så, där. Så att det, jag hoppas att du håller dig ifrån drogerna, för att i slutet av dagen, vad får man för positivt av det? Du får inte ett skit. Ingenting. Och sen är det skillnad på, det är alltid sagt, det är en skillnad på, vi säger, om jag hade varit en människa som kanske hade tagit en substans en gång i månaden. Mm. Kanske partat och tagit en lina för att få lite bättre snack. Mm. Det är en helt annan femma. Det gör nästan alla idag. Mm. Du vet, den stan jag bor i, 3CMC som det kallas, Chris, den där internetdrogen som är jättepopulär i Sverige just nu. Motala där jag bor är den stan som har värst problem i hela Sverige. Okej, okay. Vad fan är det för drog? Det är en internetdrog, alltså det är Research Chemicals, RSI-drog. Mm. Den är alltså kemiskt tillverkad, och den är billigare än att köpa kokain. Och den är bra mycket potentare. Den är lättare att få tag på, men du blir sjukt beroende av den också. Åh jävlar, men det är inte som kokainrus att det varar typ 20 minuter och sen afterglow. Nej, det här håller i väldigt mycket längre. Och du kan aldrig, när du väl börjar ta den, då kan du inte sluta. Oj. Och det sjuka är att de har alltså hittat, de har dragit in polishundar på skolor, och det är 11-12-åringar som tar den där drogen. Åh fy fan. Kan du tänka dig sjukt det är, och vem är idioten som säljer till så unga personer? Nej. Det är allt. Hela jävla landet är fucked up idag. När är det så? Det är helt det är kört alltså. Fy fan alltså. Därför jag alltså på något sätt, jag diggar mer förr i tidens gangsters, du vet. Såhär, de var såhär, no drugs, inga familj, ingen sådär. Nu är folk skit, de är allt för pengar. Alltså. Allt handlar om pengar. Ingen hederskod, alltså, ingenting. Nej, det är bara jättetråkigt. Sen tror jag också att folk missbrukar mer idag, för att det är väldigt mycket psykisk ohälsa idag. Jag tror vi behöver Gud i våra liv alltså. Ja. Håll min hand. Nej. Jag driver. Nej, men jag tror att det här avsaknaden av just Gud, jag tror vi blir tomma. Alltså. Mm. Det låter så sjukt, eller jag kanske låter återigen som Jesus-tanten eller whatever. Men jag tror verkligen att det har en negativ påverkan, men jag tror det kan vara bra för alla. Jag tror inte alla har den där grejen som du har haft i dig att kunna leta rätt väg liksom. Jag tror att det är därför så här, religion kan vara en bra lösning för många, för att det är så här, okej, du har alltså, reglerna framför dig, det är det här som gäller, du vet att det är no drugs, no det här, inget det här, du ska vara bra människa, slå ingen och så, förstår du? Du har allting framför dig och du har en tydlig vägledning, för jag tror det kan vara bra för majoritet att, för jag tror inte alla har det i sig att kunna hitta rätt väg och liksom hitta en väg med rätt alltså värderingar och så där. Det är riktigt svårt. Vad kallar på Sebbe Stax? Mm. Han sa ni Gud. Exakt. Och det har gjort så att han har hållit sig på banan idag. Exakt. Mm. Så det finns, jag tror det finns någonting, och det är också så här att typ att man ser ner på folk som väljer och du vet söka sig till religion, att man skrattar åt dem, bara fick psykosen och sånt där. Men det är ju inte det. Nej, vem alltså, säger att det här superfria, liberala narkotikalivet inte är en grov psykos? Har du en tro och du mår bra där, kör exakt, på det. Alltså, exakt. Sen är det skitsamma vad du tror på. Alltså, det är bara du mår bra. Precis. Och du inte gör en annan människa illa. Det är allt annat om i slutändan. Exakt. Men så hur ser du på framtiden? Du nämnde att du är glad för att du slipper YouTube-hetsen och sådär. Men kommer du göra lite mer content? Ja, jag ska försöka börja snart igen. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra bara. Och relationen med syskonen då? Hur tror du det kommer se ut? Och vad önskar du? Jag önskar att den hade kunnat bli bättre med Jocke till exempel. Men det känns också som att vi är väldigt långt ifrån varandra. Det är så länge sedan nu. Mm. Och han har ju växt oerhört mycket som människa. Jag har också växt väldigt mycket som människa. Mm. Och Krille flyttar ju till Stockholm nu den 15 september. Så den lär ju bli sämre. Så det är lite tråkigt. Men jag måste ju tänka på mitt egna och mitt liv. Vad jag mår bäst av. Sen kan inte jag göra mer än vad jag har gjort. Mm. Sen om relationerna blir sämre, då kan inte jag göra så mycket. Men du är liksom öppen till, alltså till att fixa? Nej. Liksom. Det har alltid varit. Tror du tiden läker såren eller? Det tror jag absolut det gör. Men det är fortfarande tråkigt. Ja. Det är som sagt, även om jag vet inte vad Jocke tror att jag tycker om han idag. Men vi har ju skrivit varandra ibland. Och jag har skrivit grattis om han har vunnit Kristallen. Och han kan skriva, jag älskar dig bror. Jag vet att någonstans saknar han mig med som bror. Det fattar jag att han gör. Men jag följer ju ändå allting han gör. Så vinner han ett pris eller släpper en film, jag är ju oerhört stolt över det han åstadkommit. Det är bra. Det, och det kommer alltid vara. Fint. Känner du någon avundsjuka? Det har hänt. Det kan ha hänt. Alltså, jag trodde ju inte för 10-12 år sedan att Jocke skulle vara där han är idag. Mm. Inte den personen han var då. Då var han ju helt utspårad och fuckade ur alltså.
Ja, man har läst hans bok också. Men Jocke har alltid varit smart. Alltså Jocke och jag, när vi har umgåtts, du vet, varenda sak han har sagt, jag ska bli bra på det här, han har blivit skitbra på. Och det är samma sak när, innan han var stod på YouTube, när han hade sin blogg. Då hade ju Krille en blogg från början, så här lite med kläder och grejer. Det var ju då Jocke kom på Jockeboy. Och det sjuka är att jag tror att han har snott boy från mig, för jag heter Jackeboy på min Skype innan han hette Jockeboy. Så jag har fan på tempo på det. Nej, men du vet det. Det var där det började, och då började Jocke också med en blogg. Och då sa han, för jag kommer ihåg det, han sa till mig och Krille, jag ska bli den största bloggen i hela Sverige. Och vad fan tror han lyckades med? Jo, största bloggen i Sverige. Och sen YouTube. Hur tyckte du och Krippa när han var med i Kungen av Tyresand och allt det här, och ni såg allt kaos som han gjorde? Tyckte ni det var nice, kul, eller var han dum i huvudet? Eller jag var ju yngre på den tiden. Alltså, så jag tyckte väl vissa grejer var roligt. Jag kommer ihåg, jag var ihop med en tjej då, och vi satt och kollade på TV om oss henne. Och det första avsnittet skulle vara på den tvn. Och jag hade inte sagt att Jocke var min bror. Nej. Och vi sitter och tittar på det här, och de bara, vad är det här för idioter? Nej! Och hon bara, det är hans brorsa. Nej! Men jag vet ju att Jocke, han gjorde, han hade ju en annan, han hade ju en fasad på den tiden hade han. Han mådde ju inte bra heller. Han inte. Men jag har mycket minnen från Jocke som är bra. Och vi har mycket minnen som är dåliga också. Men jag hoppas att någon gång att det kan bli bra igen. Det hoppas jag med, faktiskt. Och det är lite så jag kan känna idag. Alltså så här, om jag skulle börja umgås med Jocke igen. Att, ska folk tro att bara att jag ska få en relation av en bara för att jag vill synas igen. Det blir den där gränsen med vart är det privata och vart är det offentliga. Det är lite så. Men kanske allting behöver inte vara liksom, nej, det jag menar. På kamera. Liksom. Ja, jag skulle kunna vara med Jocke utan att någon vet om det. Ingen behöver veta. Bara, jag skulle bara vilja prata med Jocke själv utan att Jonna är där, utan att Sofia är där, utan att Krille är där. Bara jag och Jocke i ett rum så att man kan rensa luften lite. Då hoppas jag att han ser det här. Och några, för jag vet att, eller han är, jag har skrivit lite alltså, så innan, så vi vet att han kanske har koll, han kanske inte har koll. Jag vet inte, men hoppas det är några. Jag tror han håller koll. Ja, nej, men jag hoppas också för er relation, ni är ändå syskon och sådär, ni har säkert upplevt mycket ihop i barndomen och fina minnen och också tuffa utmaningar, men så är det att vara en familj, och i slutet av dagen är ändå syskon, och det är fint att kunna hålla ihop med sina syskon och hjälpas åt och skydda varandra från dumheter och snedsteg och så vidare. Och även finnas närvarande vid just snedsteg och så vidare. Och du verkar helt ärligt vara en fett skön snubbe. Du verkar vara ödmjuk faktiskt. Du verkar vara så här trevlig. Jag tror inte du är en så här hatisk person eller något sånt. Nej, även om du har sagt saker. Och jag förstår att i en så här komisk karusell så kanske man triggas till att säga något ännu värre. Något ännu värre, något ännu värre. Och du får så här positiv feedback. Trots att det är negativt så ser statistiken bra ut. Man hamnar i en konstig psykos, du vet. Och man går in i en roll djupare. Men jag vill inte tro att du är den här snubben som typ är rasist. Hatar människor på grund av hudfärg. Eller absolut inte. Jag får inte det intrycket av det i alla fall. Det är bra. Det är bra. Precis. Och jag hoppas att du inte hamnar i någon sån här psykos igen. Det kommer jag inte göra. Ja, det är bra. Det hoppas jag. Men jag tänkte att vi ska avrunda. Jag tycker det var superkul att du var här. Ja, det var jättesoft att vara här. Och är du i Stockholm någon gång? Nu råkade vi vara här och det passade skitbra. Du, Motala, jag tror inte det är så långt härifrån. Jag vet inte. Nej, det tar en timme. Ja, exakt. Så om du har vägarna förbi Stockholm, hör gärna. Du kan tilla, ta någonting och du vet, fika eller något sånt där. Jag tycker ni gör ett underjobb. Och, alltså, jag var lite nervös innan för att komma hit. För det var länge sedan jag satt framför en kamera. Och så visste jag att jag kanske kommer få lite utmanande frågor. Men ni har en bra personlighet, ni är sköna. Alltså, ni gör att man blir avslappnad. Det är bra, det uppskattar jag. Jag tycker ni fortsätter med det arbetet ni gör. Alltså. Tack så mycket. Tusen tack för det. Men jag har glidmedel. Ska vi göra Nej, men tusen tack för att du kom. Ja, men tack så mycket att du var med. Vi hörs i framtiden. Det gör vi. Bästa. Det gör vi. Bästa.